250 000 kronor, så mycket kommer jag stoppa in i Banja Technology, aktier som jag tror kommer gå från 5 kronor till 25 kronor, alltså 500% uppsida för er som kan räkna på bara 2 månader. Redan om 2 dagar kommer de med sin årsrapport och då tror jag det verkligen kan smälla till på uppsidan. Så det är lite bråttom, tryck på köpknappen, men en sak innan dess. Den här aktien finns inte ens, vad håller du på med? Vad var det här för någonting? Vad var det här för någonting? Jag kom inte med ett enda argument, jag sa bara att den ska få 5 till 25 kronor, dessutom är det här felberäknat. Aktien existerar inte, så det finns ingenting de kan göra. Du vet inte vad de gör. Du vet inte om de gör vinst, du vet inte om de växer. När du får ett tips från någon, om du mot förmodan skulle vara sugen på att köpa, lägg in din bevakningslista. Sen kollar du upp, vad gör de? Växer de? Har de vinst överhuvudtaget? Finns det konkurrenter? När du gått igenom det, det här är minimum, då kan du eventuellt fundera på att köpa aktien. Bra om du också kan räkna och göra en aktieanalys, men det är lite extra. Vill du inte göra det här, helt okej, då kan du köpa fonder istället. Vill du lära dig göra aktieanalys och göra jobbet, då kan du följa oss till exempel och lägga ner tiden. Då kommer det gå mycket bättre, kommer göra mycket färre misstag som att bara köpa aktier blint. Och då kommer du ha en bättre avkastning. Följ oss Nordnet Sverige för att på riktigt lära dig om börsen.